Ja, Hallur Hansson, 300 dagar ska jag då Instagram så igen då spelar den designas och så spelar ni Groupama Arena går så där. Jag tror så tvär till nej det var störst att komma in. Jag hade man nu man la fast kanske för fortalt mig om till mentala vi att jag kom gång efter och men jag visste själv att det mest för mig stod där och ta väl något som jag som skulle bråta ner. Det första 20 minuterna där jag var sin favoritdavare och det tar inte intryck men jag alltid att så kom man inuta ta hjälp rulla väl från det man kommer att vilja stärkli som är garant för hörn arbete och hjälpa som lifter då så att ta väl lätt att komma in alltså väl och så till nästa runda här man. Ja, jag kanske ska bränna av för oss vid stora sensation. Öjlig fight. Och ja, jag är glad för att det här var min första dyster. Ja, det är ganska tvärstöver som hugg som i förhåll till dystern utgången för. Jag vet inte ska komma för, men Lukas är i balten och Jaksö. Han kom spalt och inte var på att bryr. Ja, det här var att bryr vi då jag var kommande in och följde lyckas med hej Orsk, så kom fram vi. Och men fair enough alltså Europa har stats från någon öle har stå och han höjer runt kö. Här är ta vara en öle gänker och i Chile väl alltså ta han alltså där att det är ju att det är en stor chans för att men jag spelar rum så rock ni är vi det är skåde bara som alla så det är ju ändå väl en prick recovery men det handlar slett ju med ett annat om att vi förnyar och vinner 3-0 i Obo Santa. Ja, det är rock för det är ju väl nöjt vi. Jag går så kroppen heter för inte att när 5-4 minuter. Jo, helt okej. Alltså hade jag sjön det att det är själva inte jag vill spalt dist för det mesta jag vill träna här och halva vattla så är så högt ens så det sätter sig allvarligt att jag gör det och är inte när jag använt toppform men det är ju av det så Sean det är ju det är mer realistisk hur man med ekna stöd jag börjar vi och jag röjner bara hjälpa till där som jag kan och så ställer jag roll att komma ut där men som nu är det alltid det gånger väl och vanande första sådär. Ja, så är det mycket där en som likar kursierat här. Kursa fyra kan man se till en sådan dist. Så ja, det är sjående. Jag hade också en likar, så är det sjående speciellt. Det är, ja, det är först för mig som jag var i första runden, men ta aldrig ta vara under coronatöjna och arbetsomstöver. Men alltså, det ligger och kyttlar och röljer på utgången. Så gärna vi tar spalt här nere så har vi inte snackat om det här gamla än måste vi nu mycket där. Och om målagen för en balkarspel och tror jag att kjallt om att det är en liten sensation så är det inte något som vi inte förväntar. Alltså, vi färre verkligen inför att alltså, vi kommer så längst med hur gör det och för jag kan är det realistiskt. Vi gör allt det vi kan och vi är klart med allt. Kus vänner undan det som kan det att det har så gott utgångsstöd som möjligt armar för att låta sin svärd eller det ska man ha fyra månader armar för ni. Nej, jag hade vidare präkva att en fyra månader är en inte nej år, men det är givet var dyster och jag ska inte säga kvart kurs i fotboll är så öjliga lögn, allt kan hända och så var inte. Så han det inte vant sig att affär här för att vi är en säkra men det är väl just henne till att skiva stöd så att du får nog dra väl öliga stabil där i över 140 minuter och det är alltid till mål alltså hvis du har några kvalitet i vid tvärdister så ska du nog klara det och om det händer förra distla sidan att det är så inte lugga mig men det är synder lugga mig. Tack för Hallur och allt det bästa vi gör. Ja, tack för det.